Ett. Två. Kör! Starten har gått i dagens fjärde lopp. Vi har motledning 2 Harnstad Tula, närmast fulla 3 Stjärnvira galopp för 11 Karlings Filip. Med som tredjedels följer Sundbo Rubin, som fjärdest har vi 10 Lia Fuxen. Sen följer invändet 5 Karlings Lill. Vi har längre ner i andra spår 9 Lill Maria, som följer 12 Nordby Viktor. Med i andra spår 4 Filippa. Invändet sen 7 Högda Kvick. Sen har vi 8 Disa, var invändet 6 i Grabben, 13 Sölbergsknäkten, 14 Blisjur. Så pressar 10 Lia Fuxen på ledande 2 Harnstad Tula, 500 meter på 30,1, och då övertar 10 Lia Fuxen ledningen. Leder här 2 värd till mål. Närmast följd av 2 Harnstad Tula, sen följer 3 Stjärnvira. Diskvalificerad nummer 11, Karlängs Filip, Ulf Sjöberg. Följer som fjärdest 1 Sundbo Rubin, har sin rygg 5 Karlings Lill. I andra spår där 9 Lill Maria. Längre ner på innerspår 12 Nordby Viktor. I andra spår följer 7 Högda Kvick. Sen har vi invändigt 8 Disa. Ut nu i andra spår 12 Nordby Viktor. Vi har längre ner sen 6 Grabben. Sen har vi 4 Filippa, 13 Sölbergsknäkten, 15 Borglas och 14 Blisjur. 10 Lia Fuxen i täten. Har passerat varvet på 30,8. Leder med 2 Harnstad Tula i rygg. Vi har som första häst i andra spår 3 Stjärnvira. Invändigt som tredje häst följer 1 Sundbo Rubin. I andra spår den 9 Lill Maria. Invändigt som fjärde häst 5 Karlings Lill. Följs snett utvändigt av 12 Nordby Viktor. Med sen i andra spår 7 Högda Kvixen följer paret 8 Disa. I andra spår 14 4 Filippa. Sen har vi 6 i Grabben, 13 Sölbergsknäkten i andra spår och det avslutande paret 15 Borglasse, 14 Blisjur. Inga rörelser i fältet. Vi ser de här med drygt 1200 meter till mål med 10 Lia Fuxen i täten. 3 Stjärnvira i andra spår. Ryck på den 2 Harnstad Tula i andra paret utvändigt 9 Lill Maria. I det tredje paret invändigt följer ett Sundbo Rubin i andra spår 12 Nordby Viktor. Sen har vi det fjärde paret innerspår 5 Karlings Lill i andra spår 7 Högda Kvick. I det femte paret 8 Disa på innerspår i andra spår följer 4 Filippa. Sen har vi 6 Grabben, 13 Sölbergsknäkten, 14 Blisjur och 15 Borglasse. De är ute nu på den sista, på sista varvet med 10 Lia Fuxen i täten. Från kön har vi avancemang av 4 Filippa. Får i rygg 13 Sölbergsknäkten, med följer också 14 Blisjur. 10 Lia Fuxen i täten går ut nu på den sista bort i långsidan. Följd i andra spår av 3 Stjärnvira. Fram i tredje spår 9 Lill Maria. Med i avancemang följer 12 Nordby Viktor. 10 Lia Fuxen i täten. 2000 meter passerat på 31,8. Vi ser nu med mindre än 600 meter till mål. 10 Lia Fuxen upp som andra hästen 9 Lill Maria. Vi har också en avancerande 12 Nordby Viktor. Så pressar 9 Lill Maria på ledande 10 Lia Fuxen in mot slutsvängen. Övertag för 9 Lill Maria. Övertagledningen går in i slutsvängen. Närmast följ nu av 12 Nordby Viktor. Sen har vi en avancerande 1 Sundbo Rubin. 9 Lill Maria i täten. I rygg följer 12 Nordby Viktor. Vi har med som tredje efter en lucka 1 Sundbo Rubin. Ur slutsvängen in på upploppet 9 Lill Maria i rygg följer 12 Nordby Viktor. In på upploppet i andra spår attackerar nu 12 Nordby Viktor. Vi har på innerspår 9 Lill Maria i andra spår attackerar 12 Nordby Viktor. Det är 9 Lill Maria, det är 12 Nordby Viktor. Men 9 Lill Maria har längden till 12 Nordby Viktor. Vi får in mot mål på innerspåren 9 Lill Maria. I sulken Hans Brunlöf.